Halloj i lagom, kära fans, och välkommen till ännu ett litet avsnitt av Vilse med Leffe. Jag sitter ju fortfarande inomhus, och det är ju Lady Ubit, för att det är ju ja, det här vädret i Blaffnifle, det blir inte bra, jag fattar inte det. Ja, det är grått, och det är trist, och det är kallt, och det är så satans vått överallt, alltså det regnar ju fan konstant. Oj, fick jag en sur uppstötning. Lite halsbränna. Jag tar lite en sup. Skölja ner matresterna. Ja, såja, nu är det så här. Det är ett nytt avsnitt. Och i förra avsnittet så sa jag det att jag skulle kackla om mig nu. Och det är ju Katja Kajo Bente Bent. Som jag snackade om i förra avsnittet. Och ja, gnuer. De finns ju inte i Sverige. Det kan vi ju absolut börja med. Ja, de kanske finns på djurparker och sånt skit. Men de finns inte löst i naturen. De lever i Afrika. Och de är ju fruktansvärt. Alltså det är såna flockdjur. Eller ja, de bor i stora djurar. Ute på... savannorna i Afrika. Och det är fruktansvärt. Alltså det kan vara tusentals djur. Flera tusentals djur. Och de liksom, de går runt där på savannen och letar efter bark. Eller vad det nu är för skit de äter. Ja. Tårt gräs, halm, lite insekter och sånt skit. Och det är liksom, de är så fruktansvärt häftiga. Det är klövdjur. De har, alltså klövdjur, det är ju, fan ska jag förklara dig? Ja, det är liksom som en hov. Ni vet ju hur en hov ser ut, den är ju så, den ser så liksom, där är, det är ingenting. En häst har ju hov, det är ju de enda hovdjuren som finns. Och sen så är det ju klövdjur, då är det ju gnuer, kor, vad fan heter det? Såna där med horn. Hjortar, rådjur, älgar. Det är hovdjur. Vildsvin. Det är ju så. De har... Nej, fan, inga hovdjur. Nu sa jag fel. De är klövdjur. Ja, det är lite så invecklat. Men i alla fall, skit i det. Så att alltså... De där gnurorna vi ska kackla om idag. Det är då... Alltså, där finns massa olika sorter gnuror. Helt enkelt. Alltså där finns ju de som är lite så slappa i nacken. Vi tar här Katja Kaj eller vem fan är det där? Jo, det är Katja Kaj. Ser jag på ränderna här. Det är ränderna här, det säger vilken individ det är. Och detta är Katja Kaj och detta är Bente Bent. Men i alla fall, skit i det. Så att alltså, vi tar då här. Nu säger jag här, detta här är en deprimerad gnu. Alltså det är liksom, tycker jag är skittråkigt att bo här i Afrika, jag skulle flytta hem till Leffe istället. Ja, och då, det är liksom, med den tanken då så blir han liksom lite mer uppåt. Han blir lite mer som en normal gnu. Det är liksom, med det där huvudet, med lite puckel på ryggen. Och sen så är det ju, när de är högfärdiga, då ser de ut så. Och så struttar de omkring på... Pussa vännen och liksom tro att jag är bättre än dig liksom. Jag luktar så jävla äckligt. Och då är liksom tar ju Bente Ben illa till. Och då är det det att då fäller de ner huvudena så. Och så blir det stångningsmatch där. Och det blir ju ett jävla kokolorium. Och då är det ju alltså, samtidigt då så sätts ju brunsten igång. Och då är det att då blir ju kärringarna, kärringgnuarna. De blir ju så satans jävla kåta av att se Katja Kaj och Bente Ben och alla de andra har njuren.
at de der liksom slåss och håller på att döda varandra. Och det är liksom, då blir ju de lite kåta då, liksom, som jag sa. Och då är det ju det att då blir det ju en annan fas på gnuorna. Och då är det det att då går de ju runt med högt huvud så här som Bente Bent har här. Och liksom, jag är bäst, jag vann stungningsmatchen. Alltså, nu är det detta ju två hannar, men alltså, då... Det finns väl homosexuella gnuor och sånt, det fan vet jag. Men skit i det. Så att det är liksom, de håller på där och strutar runt där och liksom tror att han är skithäftig. Och det, så står där och betar och nonchalerar. Precis som alla andra kärringar som finns i den här världen. Och då är det liksom där att, ja, då tar du Bente Bent chansen. Och så sätter han på den där Katja Kaj. Men det är liksom, så. Och sen så föds då, efter några månader eller vad det nu är, jag kommer inte riktigt ihåg, en liten brun kalv. Som då får ett annat namn. Skit i det. Dessa här är då hannar, så att de får ju inga ungar. Så. Men ja, så att ja, så går det ju till. Och sen så är det ju det att det finns ju rovdjur också i Afrika. Och det är ju leoparder, geparder. Det är jävla snabbt djur. En gepard kan springa ungefär 110-120 km i timmen. Och de accelererar ungefär som en Formel 1-bil, kan man säga. Så att det är ju fruktansvärt jävla farligt för då en gnuajävel. Och var liksom, alltså utanför sin jord, en flocken. Alltså, för att då är det ju det att då måste de ju ha vaksamt hela tiden. Och gnuor är lite sådär att slöa i huvudet. Så att de går runt och betar hela tiden. Alltså, de har ju fyra magar precis som en ko. Och det tar ju 765 111 år innan de har ätit upp. Och det är liksom, det funkar ju inte riktigt sådär. Alltså, de måste hålla koll på geparderna som kommer där i 110 och bara plöjer ihjäl en. Så liksom, det är skitfarligt. Alltså, fattar du den jävla skräcken en gnöa jävel har? Alltså, liksom, går där och betar och så kommer han full jävla karriär. Och jag håller på att döda dem en gång. Alltså, det är helt galet, alltså. Så att det är liksom, det är inte lätt. Och få en gnu att leva på savannen i Afrika. Och så är alla ju andra. Lejon finns där ju också. Och ja, där finns lite andra. Där vi olika. Krokodiler! Det är jävla farligt. Alltså där kommer ju... Jag tar det som en litet exempel. En gnu kommer där promenerande. Gullup, gullup. Och så bara, jag är törstig som fan. Här rinner ju... Det bruna vattnet ifrån Nilen. Ja, då går ju hela jorden ner där och ska dricka lite vatten då. Så kommer där en fet jävla... Fan, jag har ingen... Här är en tung här, den får vara en krokodil. Och då kommer där liksom krokodilen så. Och så står gnun och dricker. Och sen så hoppar den upp och biter gnun i halsen och sliter ner den i vannet och snurrar runt och totalt dödar gnun. Alltså det är fruktansvärt. Alltså naturen är faktiskt en jävla brutal plats att leva i. Så att det är det vi ska ta upp den här lilla serien, eller jag. Att naturen är vacker men fruktansvärt farlig. Och man är ju lite sådär förståndshandikappad som en gnu liksom. Och inte riktigt fattar hur man ska göra. Så att det är liksom... Ta det lugnt. Läs av miljön ni är i. Innan det kommer en gepard springande i 120 och kör ihjäl er. Så att det är mycket att tänka på. Och det ska jag ju ta upp också i seriens lilla gång. Så att ja, det vi får, jag ska kokulera ut vad jag ska göra härnäst. Nu vet ni hur det går till i Afrika för gnuorna. Katja Kaj och Bente Bent. Så att ja, och alla deras släktingar. Så att ja, vi hörs. Ha det nu bra så länge. Och hoppas att ni har lärt er lite grann här nu om gnuor. Så att ja, vi hörs. Ha det bra så länge. Hej svejs!